Du bist der Bron. Akta babordsida! Åh jävlar, det var någon som fan tog mig på röven, jag kände det. Vem kan det ha varit? Rinnande vatten. Nej, det där är kiss. Nej, en till bro! Ska jag vissla? Vad är det här? Är det nerför? Okej. Vi står stilla. Ska vi bära den istället? Nej men gud, aua, aua. Lever den? Det är ju hål. Och shit, det är någon som simmar under oss. Det är någon... det är det. Ser du framför? Framför. Det bubblar ju här, det bubblar ju här. Jag har tagit någonting. Det var något som kunde dra våran. Slå inte ihjäl bävrarna. Det kommer att vara att ni kan göra vackra jävla tänder. Det är Maxi! That's got to be the best part I've ever seen. So it would seem. Vadå gnäller hela tiden? Outspratt inte upp, outspratt. När sa jag det? När? Ja. Det kanske exakt 2 timmar och 13 minuter sedan. Vem gnäller mest, Liam? Du, jag eller Otto? Ja, just nu är det jag bara för att du filmar. Men alla andra gånger, då är det fan du. Men Otto för i helvete! Some restless night to spend ashore. My fish and black and took a sleep because last night.